Nu är vi tillbaka igen med en lokal. En lokal, vad heter det? Vad är det? Hör det? Ja, det är Helsingborgs Dagblad, ja. Som är liksom Helsingborgs tidning. Jag gjorde ett reportage om street race i Helsingborg för typ 9 år sedan stod det där. Och ni som har följt oss ett tag, vi har ju varit en del på de här ställena, så ni kommer liksom se hur det ser ut då. Innan. Och varför det då ser ut som det gör idag. Oj oh. Så. Kolla här, jag pausade direkt. Kolla där, min familj. Ja, vi Hylling i ring innan det blev Hylling i ring liksom. Men här var det en ring, faktiskt. Ja, här var det en ring. Det där av ring kommer egentligen. För att här körde man bara en steg på ett jävla cirkel liksom. Och detta här var... Ja. Livsfarlig katt och råttalek eller en familjefest i blåljus den här veckan om street racing. Filmar vi? Ja, det är det. Ja, det är det. Ja, det är det. Stenhårda. Ja, de är jävla. Välkomna ska ni vara till blåljus som idag alltså handlar om street race. Och idag har jag faktiskt med mig en arrangör av Street Race. Välkommen hit, Sebastian Johansson. Tackar så mycket. Och Karim Utzon från polisen. Vi kommer ju återkomma till er såklart, men först så ska vi se lite hur det såg ut när jag följde med er ut en lag. Jävlar vad det måste vara nervöst att stå där, eller? Jävlar, vi är polis. Stå poliserna bredvid. Shit. Arda natt. Det här är början av kvällen. Ja, det är alltså. Ja, visst. Var står du, Kalle? Jag vet aldrig, alltså. Jag tror jag körde rätt bort. Vad är det då? Nej, jag vet inte. Nej, vet inte. Nej. För 9 år sedan. Hur gammal är du? 25. Ja, det är 14 var det du. Nej, det var det. Det ökte man. Det ökte man. Det ökte man. Man vet också vilka alla de här är. Det som känns konstigt i dag. Så här gick bilar som kommer flytta för de är för nära. De leker här i ringarna. Sen glider bilarna rätt långt ut. Och då riskerar de att köra in i bilar som står runt om i sargen. Så att det är det vi kommer backa nu. Direkt om bilarna. För att vi kan leka på ett säkrare sätt. Det är lördagskväll på familjas parkering i Hyllinge. Kan vi börja med att ingen står runt om där? Det hade varit lite säkrare. För många är det The Fast and the Furious-filmerna som är den stora förebilden. Och just i Helsingborg är streetracingen populär. Den här kvällen står tusentals människor i publiken. Och arrangörerna försöker hålla ihop eventet så gott det går. Alltså det var ju free-for-all på den tiden. Det var en riktig free-for-all då. Bilar som blir stor risk att hända olyckor. Det är det vi försöker förminska nu. Därför jag pratar med förarna bland annat. Helt enkelt. Vissa gör inte. Vissa respekterar mycket lättare än andra. De här västarna, de fanns ju bara nu. Ja, det fanns ju bara nu. Det var inga västar när de inte var där. Jävla inga västar. Ni är här för att de ska visa ut sig av er. Kör lite lugnt på sånt där som jag bilar in. Jag heter mig bilar in, kör inte kanten still och dämpa in. Och ryktet om att blåljus finns på plats har spridit sig. Det har kommit förare från bland annat Halmstad, Jönköping, Malmö och Göteborg. Alla vill visa upp stödet för streetracingen när de får chansen. Och publikhavet har vuxit. Det är också gött att de fortfarande kallar det för streetrace. För att det har ingenting med streetrace att göra. Alltså det är bara... Men så här mycket folk var liksom... Alltid. Varje helg liksom. Överallt står människor i alla åldrar. Några som däremot inte syns till är polisen. Ikväll verkar de bli lämnade i fred. Något som kommer ändras när det är dags för själva racingen senare på kvällen. När det kommer till polisen, vem det är som ska snacka med polisen. Det är huvudansvarig i säkerhet. Det är samma med alla de här papporna. Alla de här papporna. Allt detta, det är bara fake. Det fanns jävla inte ens papper där. Alltså. Nej, jag tror att det är. Det här är bara spel för galleriet. Alltså. Ja,
För det är säkerheten som håller i det om vi ska släppa bilarna eller inte. Oh, trots att det är lördagskväll så är alkohol strikt förbjudet bland funktionärerna. Alltså det är nolltolerans inom all sprit inom folk som är funktionärer. Så mycket folk. Och även droger och så vidare om någon skulle hålla på med det. Men det är ingen av oss som gör det. Men allt sånt är strikt förbjudet. För att få bästa säkerheten helt enkelt. Och säkerhetsmötet i bilen ska behövas tidigare än någon hade trott. Var det kylan eller? Ja. Ja. Öppna huvuden! Öppna huvuden! Backa! Men det kan inte vara hans spel. Nej, men han pratar. Backa! Det är en sån här klips. Men vet du vad det sjukaste är? Jag tror, jag måste fråga min halvbror om detta här. Det var en tjej som hade en grön eclipse. Det, jag tror det är det enda. Hon hade också både kille. Jag kommer inte exakt ihåg hur hon ser ut. Men hon, jag och min halvbror brukar åka med henne. Jag åkte med henne och så. Och den var ju ändå fet alltså. Bara man mindre står liksom. När bilen rullas ut börjar det bli dags att ta sig vidare. Snart är klockan runt midnatt och alla längtar efter själva racingen. Ja, Sebastian, kan vi börja med att fråga bara lite kort. Hur kommer det sig att ni ställer upp med namn och bild och sådär? Vi ställer upp med det för att vi känner att vi har inget att dölja. Vi älskar bilar och vi brinner för detta intresset. Det är väl bra att man har såna här funktionärer på plats, eller vad säger du om det? Ja, att funktionärer på plats är inte fel, men arrangemanget övrigt ingenting jag står bakom. Tvärtom. Men de här killarna som ändå försöker hålla ihop det lite? Det är i sig själv väl en positiv sak, men... Ja, eller från polisens sida vill vi ju inte att det ska gå till på det här sättet ju. Nej. Är det här olagligt? Är själva eventet olagligt? Ja, man kan dela ner det i olika delar så att säga. Men just den som kör bilen, det den gör är olagligt ju. Mm. Och dels är det ju ett brott. Och polisens uppdrag är att driva brott ju. Mm. Och tillägg här, det är mycket folk som vi ser på filmen. Det är intressant, jag tycker lite anmärkningsvärt. Det vi också kan tillägga är ju att efter det här har hänt har vi fått ett antal samtal och mejl från boende i området som har klagomål på att det var nästan under arrangemanget. Mm. Vad säger du om det? Det stämmer ju säkert. Det är säkert alltid någon som inte gillar det vi håller på med och ringer polisen. Men kan du förstå det att folk blir förbannade? Absolut, det är ju deras närområde vi leker och kör på ju. Så men ni gör det ändå? Ger inte han lite, han minigolfan-viben? Yeah. Det brinner, men det kan inte börja brinna. Det kan inte börja brinna utanför det... detta område. Lågorna går upp, sen går de ner igen. Jag vet att även om jag gör så här va, så vet jag med mig att det kan inte hända mer än att lågorna slår rakt upp. De lugnar ner sig igen va. Vet du vad heter? Plötsligt i vinslöv. En lite plötsligt livsvinslöv vibe på han faktiskt. Vi har ingen annanstans att vara på, så vi väljer den platsen där vi kan samlas. Så många som möjligt. Mm. Och ha trevligt umgås. Det är en annan diskussion det här med om ni ska ha en egen barn och så. Det kan ju inte träffa polisen. Ni, men hur... Alltså, det finns ju speciellt en bil i det här inslaget som kommer väldigt, väldigt nära. En annan bil och publik och sådär. Mm. Vad känner du att ni har om den sopar med 10 man i publiken? Självklart så känns det ju surt eftersom det är vi som står bakom arrangemanget denna kvällen. Men på andra sidan så är det ändå föraren som måste ta sitt eget ansvar när de kör. Vi har inte tvingat någon att köra, utan det är ju de själva som gör det. Mm. Ja, vi ska ta tack till kommunen. Vi måste kolla på polisen där nu. Vad fan, blinkar rött där. Orden börjar bli varm igen. Kolla på polisen, snabbt på fan. Ja, vi ska faktiskt ta på fler instruktioner. Vi ska kolla vidare lite på kvällen. Nu är det alltså dags för själva racingen. Och den går inte riktigt som arrangörerna har tänkt sig. Jaså? Nej, det kommer inte jag. Du! Och du! Där står han ju! Och du!
Ni åker med, förbered dem. Sätt upp pinnarna. Sätt upp avspanningsbandet. Ikväll kommer vi köra första platsen i hamnen. Hamnen kommer vi köra i. Kör dit lugnt. All parkering sker på Ikeas parkering. Någon som inte vet vad vi ska, räck upp en hand nu. Exakt. Jag följde de andra, bara tågen ut liksom. Flera hundratals bilar ska ta sig ner till Helsingborgs centrum. Och släpp allt folk, ingen race. Avvakta. Ja, Becker. Detta här är också sjukt, för att det är man inte förrän som bara vet man inte det. Men detta här är ju i stan. Ja, det är... Alltså, detta här är liksom... Visst, det är i hamnen, men hamnen ligger liksom... Alltså, går det, tar det 5 minuter. Ja, alltså det är riktigt nära centrum liksom. Och det här jävla snöret... det var fast inte i varje fall heller. Möjligtvis att det fanns efter det här, alltså så... Ja, men det hängde kvar ett tag. Ja, men jag menar, alltså efter de har filmat in här, då fortsatte det kanske, men innan det här. Ja, visst. Då var det nog inte. Nej, mästarna och snörarna, de där kamerorna släckte. Ja. Hallå. Men väl på plats är polisen steget före. Innan racet ens börjat har polisen tagit flera bilar med laser. För arrangörerna börjar det bli riktigt jobbigt med både en otålig publik och flera otåliga chaufförer. Ja, vad är det? Polisen står på korsningen. Så är det parkerat. Det försöker få övning. Det är också det. Polisen står på korsningen. Man kan... Nej, nu hinkar vi igen. Helvete. Man kan köra ner där liksom. Men det är bara en väg in ut. Där man kör ner, då måste man köra ut. Så polisen stannar bara ute i korsningen så kör. Det brukar göra ungefär fredagkväll inför Vallåga-träffen. Men så här mycket folk har aldrig brukat det vara. Men det är kul att det kommer så mycket folk som visar vår bilkultur. Jag tycker inte detta väl känns normalt. Vill du köra race, kör tillbaka in till hamnen igen. De som vill köra lekova i hamnen, på Hyllingen, kör dit. För vi kan inte ha allt folk på ett sånt, det funkar inte. Utan de som inte ser race kommer vara här. Jag faktiskt trycker in allt folk på Hyllingen. Ja, men du har ingen race-möjlighet. Det är så här. Nu ska återigen hundratals bilar ta sig igenom stan. Det är det bästa, med säkra spelare. Hon kör aldrig här. Det är som man står ute på sidan där. Fin väl och sen står alla ute på vallen. Inte heller på väl får man igång något race. Det är brett. Ikväll verkar polisen ha vunnit. Vad Karim, känner du när du ser de här inslagen? Det är blandade känslor. Det som slår mig egentligen är att jag tycker vi skulle inte behöva hålla på med sånt här egentligen. Det jämställas med en fotbollsmatch. När folk själv skapar arbete för oss, då blir jag lite besviken. Jag tycker att det är de som verkligen behöver hjälp, det är de vi ska hjälpa. Och lägga oss hos och tippa. Vad säger du om det? Jag håller med till en stor del. Men samtidigt, bak till frågan, vad ska vi annars som är motorintresserade ta vägen? Mm. Ansvaret ligger någon annanstans, tycker du? Jag tycker det ligger lite på kommunen faktiskt, för jag har försökt att komma överens men inte lyckas hela vägen. Men det är ju många som ändå tänker att den här katt- och råttaleken, polisen åker efter er och ni åker till en ny plats och sen så åker ni till en ny plats igen. Att det är ju ändå lite det ni tycker är roligt med det här. Hade det verkligen varit så roligt om inte polisen jagar er? Så var det alltid. Yeah. Alltså det var kanske så här 5 bilar som körde på ett ställe som skulle man till nästa. Yeah. Det var skitmycket så här fram och tillbaka. För det var så jävla mycket folk. Så att när man väl kom dit, för att det var så mycket folk, så de som körde först, ja, de kanske hade varit där ett tag liksom. Yeah. Men ja, nej, det är bara, man körde bara under. Många tycker nog det är spänningen där, som du sa innan från inslaget, där med fastan i fyrdags, att man ska sticka så fort polisen kommer. Mm. Men vi ville hellre ha en dialog med dem. Det blir skämt. Nej, hon och Karim! Men det är bättre att bara låta dem få alla de här spelarna, låta dem vara på ett ställe och låta dem köra lite där. Jag förstår din tanke, men som jag sa i början på programmet, polisens uppgift är att förhindra brott. Mm. Och en del i detta är brottsligt. Och det kan inte vi blunda för. Men hur mycket olyckor är det egentligen? Hör man så ofta att det är olyckor i samband med sånt här? Nej, antalet anmälda olyckor till polisen. Allt kan inte komma till vår kännedom, men så vitt jag vet så är det en utmycka. Jag tänker på samma sak.
Men jag får ändå intryck, jag har varit med både polisen ute på street racing och jag har varit med er ute. Ni har ändå en ganska bra dialog på plats, alltså ni pratar ändå med varandra där. Eller, har jag fel? Du kan börja svara. För några år sedan så hade vi ju ett väldigt bra samband med polisen, vet du, någon annan organisation som ställde upp och arrangerade racen. Och då fick vi faktiskt vara rätt mycket i fred. Men sen så splittrades organisationen och det blev lite kontraster med polisen igen. Och det är det som vi försöker skapa en... Vad säger du? Liten diskussion? Jo, men jag har svårt att avgöra vad som är som plats, men jag har inte varit ute själv där. Men det är det jag vet. Men varför talar de inte något som har varit... Alltså, vi kommer fortsätta med detta framöver. Mm. Jag har tryckt på mig från allmänheten, från politiker och så vidare. Nu blinkar vi få bort streetracingen från Helsingborg. Och det är det kommer vi fortsätta med. Han är klar, 30 sekunder till. Kom igen. Ni kanske kommer ses igen på stan, vem vet. Vi kommer i alla fall ses igen. Ja, hon sa hej den här. Vi också. 300 gillningar så gör vi en till. Ha det bra. Hej, ha det gett.